God morgon. Hej Lukas. Nu ska jag och Lukas åka till Stockholm. Vi måste åka in till stan och möta Cammy. Hallå. Hej. Är du pigg? Ha? Är du pigg? Är du pigg? Mm. Ja. Somnade för typ en timme sen. Skojar du? Det känns fan lite så. Det känns fan inte så. Nej, det känns fan så. Men... nu jävlar, nu drar vi till Stockholm. Nu sitter vi på bussen på väg in mot Göteborg. Och ska sitta på den här i typ 20 minuter innan vi hoppar på tåget. Lukas, är du trött? Vi är svintrötta. Samarbete med MTR. Bra Cammy, du kör på min vlogg här. Tack så jättemycket för att ni ställde upp. Jag är väldigt spänd på att testa era tåg. Ja. Vi har aldrig åkt MTR Express, varken jag, Cammy eller Lukas. Så nu tänkte vi att vi ska testa det. Tack så jättemycket för sponsringen till biljetter. Hej och välkomna till MTR Express. Eller välkomna ombord på MTR Express. Det känns som att man sitter i en sån här tandläkarstol. Cammy, hur mår du? Bra, fint. Jo då, det är bra. Det är bara fint. Skönt. Cammy försöker fixa mitt hår. Jag sitter på golvet på tåget. Ska till Stockholm. Det är jävligt, det är partykungen. Hallå? Hallå? Det var ju kul. Nu har vi gått av tåget till Stockholm. Eller vart är vi? Vi är på gallerian. Gallerian och letar efter en nalle till ett litet mission vi har kommit på, eller jag har kommit jag på. Jag tycker att det är en asbra idé. Jag har lyckats bara haka på för jag var typ svartsjuk på hennes idé. Så att, men vi har bestämt att vi ska göra det här tillsammans. Det här är ett gemensamt litet projekt vi har. Men nu ska vi i alla fall ha en nalle. Och sen när vi har hittat en nalle så kommer vi berätta vad det går ut på. Ja. Så alla instruktioner kommer att både länkas och... beskrivas. Nu har vi hittat våran lilla maskot här som ska med på våran resa. Den ska starta sin alldeles egna resa. Ja, den ska, men den börjar med oss. Tryck på knappen. Öppna hissjäveln. Här kommer polisen. Okej, nu är vi tillbaka på plattan här igen. Och det här är Oscar. Oscar kommer få en... Vad är det med här? Men, hallå. De bara vänder sig om och skrattar åt oss. Ja, jag bara skulle förstöra din inspelning. Kan vi går och tar en fin bild. Okej, jag berättar sen, men det här är Oscar och han ska hänga med oss idag. Nu ska vi vidare till United Screens-kontoret. Lukas, varför går du och smyger bakom mig? Fint. Hej. Nu ska vi till vår hemliga destination. Men jag har precis sagt vart vi ska. Ja, nu ska vi till vår icke-hemliga destination. Vart ska vi då? Den var hemlig tills nu. Vart ska vi då? Vi ska till... United Screens. Den här videon typ innehåller bara massa tjat från mig idag, känner jag. Nej, jag gillar inte. Nu går jag rätt ut i vägen, det ska bli påkörd också för fan.
Ja, skitsamma. Vi har varit på United Screens nu. Vi ska äta mat, sen ska våran Oscar följa med oss. Här är Oscar. Fixat honom allt. Han har fått en fin lapp runt halsen. Om ni går in på min Instagram så ser ni en bild på våran Oscar där vi har lämnat en hashtag. Så ser ni våran Oscar någonstans så vet ni vad ni ska göra, för det står instruktioner till honom där. Antingen är det din panna som är med, eller så är det munnen liksom. Säg hej till, dina, till din systers vänner här. Skål, kolla den här tycker upp hela dig. Skål. Är det plastglas? Alltså Lukas skulle ha en stor kola. Den är större än honom. Är det plastglas här? Ja, ja men du. Ja det är det fan. Hallå, jag försöker typ vlogga här. Ja. Ja men vad Lukas tycker att Oscar är pinsam. Ja, för att de här förstår eller... inte att ingen kommer plocka upp den här jävla fulan björnen. Du är med på det. Han är inte ful, Oscar är jättefin. Det är en kul grej att se när folk så här går och tittar och så här. Ja, men det enda de gör är att titta för att folk är. Ja, men det är bara för att de kanske vet att någon är här, men till slut kommer någon ta upp Oscar. Vi bara picka in det, vi har bara suttit här i typ max 10 minuter, så att det är inte så vi har suttit här länge. Nej. Nu har Oscar försvunnit och följt med någon gubbe typ. Så vi hoppas att hans resa börjar här. Nu är vi hemma i Göteborg. Det känns som att vi har haft sjukt mycket att göra hela tiden. Och så har vi vloggat allihopa, så jag vet inte vilken vloggkamera vi har vloggat från. Vi har försökt fixa så att inte alla vloggar samtidigt. Så. Ja, så ni får kolla på alla tre så blir det en sammanfattning från oss allihopa. Men nu ska vi åka hem och Lukas kommer här någonstans. Vart är han? Han går sist för han haltar. Jag var så. Lukas! Han ser förvirrad. Är du trött eller? Jag ser jävla ont i min fot. Han har ont i foten. Nej, men nu ska vi åka hem och Laukas får följa med mig hem. Så får pappsi hämta. Kan vi gå till en jävla toalett och hålla på och pissa ner? Ja! Hejdå!